Låt oss gå till Tyskland. De har hållit val igen. Vi har pratat en del om tyska val på sista tiden. Det är alltid val i Tyskland. Ja. Och den här gången så var det då i delstaten Brandenburg, som också är ett av de så kallade nya förbundsländerna. Alltså det som tidigare tillhörde då DDR eller Östtyskland. Och där har vi tidigare då haft nu val i Sachsen och i Thüringen. Och nu så går vi lite längre norrut och hamnar i Brandenburg. Brandenburg är ju då det som omsluter Berlin. Kan just det, säga. Just det. Och där som jag och du har bott. Ja. I Brandenburg. Vi har båda bott i Brandenburg i Falkensee, som ligger precis, man säger, i murens skugga. Precis, det gör det. Så det är precis vid där muren då gick runt Västberlin. Mm. Så utanför det, väster om Västberlin i Östtyskland. Just där det. Bodde vi. Det är det, för att åka till Östberlin måste du åka västerut. Eller tvärtom. Men då hölls det nu val igen. Mm. Och återigen så blev det ett succéval för AFD. Yes. Man ser ut att hamna på 29,2%. Man blir bara näst största parti. Störst blir Socialdemokraterna med 30,9%. Och även de då gör en ökning med 4,7 procentenheter från senaste valet. Vänta nu. Ja. Socialdemokraterna, vänta nu. De blir störst. De blir störst. Alltså inte KD är Nej. CDU, alltså Kristdemokraterna, CDU, ja, gör ett dåligt val, tappar 3,5 procentenhet ner till 12,1%. Jag har bott i Brandenburg. Nu kommer jag inte ihåg vilka som styrde när jag bodde där, men det var inte så att det var liksom... Jag kände ingen så här folklig entusiasm inför politiken. Alltså det här... Vi bodde ju där under massinvandringsåren 2014 och framåt. Det var inte alls några glada toner, tycker jag då. Men nu går man alltså ut och... Vem går ut och... Vem röstar på S i dess... Alltså, ja, jag fattar inte. Det här kan jag ju faktiskt svara på. För att man har ju då gjort såna här vallokalsundersökningar för att se varifrån väljarna kommer. Ja, okay. Och det som händer här är att vänstern äter upp sig själva. Det här är taktikröstande för att sossarna skulle bli störst. Så att det är alltså då 47 000 väljare som går från de gröna, alltså Miljöpartiet, till sossarna. De gröna åker ur parlamentet. Det är 25 000 som går från Die Linke, Vänsterpartiet, till Socialdemokraterna. Die Linke åker ur parlamentet. Och sen så är det ett fåtal liksom från de andra partierna. Men det är de stora grupperna. Och det som sker nu, det är så att det finns bara fyra partier i det här parlamentet. Mm. Så det är AFD, det är Kristdemokraterna CDU, det är Socialdemokratiska SPD. Och sen är det här nya partiet då, som vi pratade om. Som BSV, Sara Wagenknechts parti. Som är då någon typ av vänsterpopulister, kallas det för. Mm. Och då, dit gick ju också många vänsterpartiväljare. Så det är första gången som Vänsterpartiet i Linke åker ur parlamentet i Brandenburg. Och man har nu bara fyra partier. Och det har nu blivit så roligt att det är 88 ledamöter i parlamentet. Ja, det är kul i sig. Det är kul i sig. Och en annan rolig sak då är att man behöver ju då 45 för att få majoritet. Mm. Men CDU och SPD har nu 44 mandat. AFD och BSV har 44 mandat. Aha. Så att den så kallade då Björnbär-koalitionen, den röd-svarta, mellan socialdemokrater och kristdemokrater, den får inte majoritet. Så då måste de samarbeta med BSV eller med AFD. Med AFD kommer de inte samarbeta nej, med. Nej. Men AFD får återigen mer än en tredjedel av ledamöterna, vilket gör att de har spärrminoritet, vilket betyder att de kan stoppa grundlagsändringar, de kan stoppa när man utser nya domare i den regionala domstolen, inklusive den regionala författningsdomstolen. Och det är en hel del makt. Man kan stoppa att de upplöser parlamentet, och det gör ju att man måste förhandla med AFD för att få igenom den typen av frågor om det vill. Okay. Så att det är ett succéval för AFD återigen. Men alternativet, så att alltså, kan de, det här är mitt tysk politik, kan de strunta i en mandatperiod att de gör inga sådana ändringar, så slipper de problemet med AFD? Ja, men det är ett problem, precis som jag pratade med USA om högsta domstolen. Och det är ett problem om någon i den regionala författningsdomstolen går i pension eller vill sluta någon anledning eller dör eller vad som helst. Då måste ju den personen ersättas. Och då är det parlamentet som utser
denna. Det här är ju, har vi pratat om tidigare, ja, varför författningsdomstolen är en politisk domstol och inte kan ta som någon objektiv källa för någonting. Men då måste, för att då kunna utse en ny, så måste man få med sig AFD på tåget. Men har alltså... För nu, det här fattade inte jag riktigt tidigare, tror jag. Det kanske inte ni heller har gjort, så att vi tar det. Har varje delstat en egen författning? Precis. Ja, ja, det har de dels. Dels har de och dels en egen författningsdomstol. Ja, ett egen författningsskydd. Författningsskydds, alltså deras... En lokal säkerhetspolis. Ja. Och en har de också regional, en lokal regional polis? Ja. Och så finns det en federal polis. Du har ju landets kriminalamt och bundes kriminalamt. LKA, så BKA. Det är USA, alltså det är verkligen USA. Ja, i många, modellerat, alltså, till viss del är det modellerat efter USA, efter andra världskriget. Så just det, ju, ja, ockupationsmakten. Det här är ju inte tysk författning. Det här är ju då efter, alltså, den författningen som man fick efter kriget, som delvis är skriven av segermakterna då. Just det. Till stor del är det. Mm. Och sen när DDR faller, när kommunismen faller, så är det ju inte så att de uppgår i ett nytt land. Nej. Tillsammans med gamla Västtyskland. Utan det är ju så att Västtyskland sväljer de här nya förbundsländerna in i sig och in i den här författningen. Så man fortsätter ju på den. Och så det är modellerat efter det du sa till viss del. Men i princip så kan man strunta i att tillsätta en domare för att komma undan. För det jag menar är att man gör så mycket absurda saker för att slippa prata med AFD. Mm. Så skulle man säga, nej, men vi bryr oss inte. Vi struntar i den här ändringen. Man bara lallar vidare i 4 år eller vad det är för att slippa huvudvärken. Jag är osäker på om man kan bara vara färre domare ett tag. Ja, nej. Det är nog inte omöjligt att de kan hitta någon sån där. Eller att de på något sätt kan filibustra för att liksom skjuta på det till efter nästa val. Men då måste de ju hoppas på att AFD minskar och ingenting tyder på det. För att det jag tycker är mest glädjande i hela det här valet, det är ju alltså statistiken över vilka som röstar på AFD. Mm. För att man kan välja två vägar här. Antingen så blir man arg på att pensionärer och de över 60 inte röstar AFD. Och det gör de inte. Nej, alltså, de röstar Socialdemokraterna. De över 70, då är det 50% som vill ha Socialdemokraterna. Över 70, 50%? Så pensionärerna älskar Socialdemokraterna och massinvandring och gruppvåldtäkter och sånt där. För det är enda chansen för att de har sex, tror jag. Ja, det kan vara det. Nej, jag är osäker på vad de håller på med. Men man kan välja att se det på det sättet. Ja, men det är ju ett enormt svek. Ja, men vi kan också se på att när det gäller alla under 60 så är AFD största parti. Och framförallt i de yngre grupperna, alltså under 40. Men vänta nu, så att de närmaste 4 åren bestäms av människor som kanske inte ens har 4 år. Ja, absolut. Det är också en, när vi ska prata demokrati, jag har en föreläsning, ni kan se in på friasvenskar.se om det. Kanske bör man också ha en övre åldersgräns. Ja, här blir ju ganska skevt, kan jag ändå säga, om jag liksom staplar mig fram och så här, nu jävlar. Men det är så här, de här 70-plussarna som då säger, för de är ju väldigt många också, för de skaffade ju inte barn och sådär. De har ju samma demografiska problem som i Sverige. Att liksom den omvända strukturen, den här omvända pyramiden. De säger ju att massinvandringen ska fortsätta. Så, men Oma, du ska ju inte leva i mångkultur. Nej, men det ska fan du göra, Helga. Du ska våldtas av turkar och araber. Ja. Det är min högsta och sista önskan. Ärligt talat, man kan tycka, vissa kanske gör det, tycker att dagen går lite för långt här. Att de inte alls tänker så. Men alltså, till del gör de det på riktigt, för att det finns en specifik sak i Tyskland som inte finns någon annanstans, och det är traumat från andra världskriget. Mm. Alltså skuldkomplexet, och det här gör nästan att de är lite oskyldiga för att de är så vansinnigt jävla dumma i huvudet, och självskadebeteendet är nästan 100% i den här generationen. Alltså, är du inte pro NSDAP, alltså att du är i princip fortfarande 70 år och nazist, så är du extremt antitysk. Alltså, jo, du har en inbyggd... De alternativt deras föräldrar då gick ju igenom en väldigt hård av nazi-period, omprogrammering. Mm. Och det, jag har ju själv släktingar, eller alltså ingifta släktingar då, i den här åldern i Tyskland, som jag är gift med en tysk kvinna. Och att prata med dem, det går inte... Alltså den tiden... Så, och speciellt de som har vuxit upp i DDR, tänkte den propagandan. Mm. Den var ännu värre än i väst. Mm. Det var liksom först, det var ju i de östockuperade, alltså de sovjetockuperade delarna, som man hittade förintelselägerna. Ja, de fanns ju inte i väst. Nej, i väst hittade man inga sånt. Nej. Det var i de öst man hittade gaskamrarna, de fanns inte i väst. Nej. Så att allt var liksom... Du måste man tänka, den propaganda som tyskarna utsattes för i väst, det måste du ta gånger 10.
för att förstå den propaganda de utsattes för i öst. Jag undrar varför just östnazisterna var de som liksom gav, ja, alltså, det, var det närmare det här, någon form av kol? Ja, det var det polska blodet. Ja, det var, ja, precis. Förlåt, kära polacker, ja, ni blir jättearga när man säger ja, så. Ja, ni blir ju det, de blir allt arga på oss. Det blir alla. Men sen kan man då se att AFD är störst bland arbetare. AFD är störst bland småföretagare. AFD är störst bland... Kvinnor? Nej. Socialdemokraterna är störst bland kvinnor. Men bland män är de störst. Att ni ska göra oss så besvikna. Man är också störst bland både låg- och mellanutbildade, som det heter. Och jag tittar lite på vad det här betyder. I stort sett betyder mellanutbildad att du har gått universitet. Men högutbildad... eller att du har en ordentlig yrkesutbildning. Mm. Medan högutbildad är mer än 3 år universitet alternativt att jobba inom akademin. Alltså de är socialdemokratiskt. Ja, ja, men de under det. Precis. De är AFD. Ja, men det där är så intressant. Du har liksom absolut ryggraden i samhället. Småföretagarna, arbetarklassen, ungdomen, mm, som röstar AFD. Det är det här man måste se. För att nu släpper vi liksom att vi är besvikna på vår föräldrageneration, mm, och tittar på vilka fantastiska liksom framtidsutsikterna. Och när det som trendar på TikTok i Tyskland är liksom AFD-sånger, mm, och liksom ungdomarna går ut, inte som det här anonyma konto vi talar om, mm, tidigare, utan visar sitt ansikte och säger Nordia AFD, bara AFD. Det här är ju det. Jag blev påminde mig själv om det här. Jag hade ju ett föredrag här på fredsvenska.se om mannaförbundet. Du som är medlem kan jättegärna gå in och titta på det efterhand. Jag tycker själv att det var väldigt kul att göra det. Och jag blev påminn om detta för att i sambandet så pratade vi också tidigare här om en italiensk tredjepositionists tal som inspirerade oss väldigt mycket, där han pratade om behovet av nya eliter och så vidare. Alltså det jag kom fram till när jag fick ihop det här, och det är relevant i sak, är att det som jag kallar för odalfolket, det vill säga det som är en nations organiska adel. Alltså en adel inte för att de har mycket pengar, inte för att de föds till adelskapet, eller för att de har liksom gått genom den politiska världen och slickat upp och sparkat ner, utan den organiska adeln är det vi kallar för i Sverige medelklassen. Och medelklassen av idag är ju överarbetarklass och lägre överklass. Alltså det är ett ganska stort spektrum. Och det är de människorna som är ett folks ryggrad, som du är inne på. Och det är intressant att se att det är de som också i dessa bistra tider vänder sig till AFD för att se att här hör vi hemma. Det är en väldigt stark, väldigt resursstark grupp i samhället. Medan då kanske alltså den absolut lägsta klassen, den är inte så driftig. Om du tittar på det rent liksom vetenskapligt, de är inte så driftiga och så vidare. Det som är det här med att man har med sig både, man har egentligen med sig medel- och arbetarklassen. Mm. För att alltså akademiker och pensionärer, det är liksom två separata grupper här. Mm. Men du har småföretagarna, du har de som man kallar de mellanutbildade, mm, och du har arbetarklassen. Mm. Det gör ju att du har drivkraften och du har gatukraften. Precis. För att du måste man ändå se att det finns i arbetarklassen. Mm. De som är beredda att gå ut och demonstrera. Mm. De som är beredda att liksom stå och frysa på torg varje måndag som de gör i Östtyskland med deras måndagsdemonstrationer. Mm. Har gjort det flera år. Mm. Och det är dynamiken i att inte bara ha medelklassen. Nej. Inte ja. Bara ha arbetarklassen. Utan att man har båda. Precis. Det är det som gör att det är väldigt intressant det som händer i Brandenburg och i då för detta Östtyskland totalt. Och det vill jag nu passa på att säga att vi arrangerar en resa dit. Det gör vi. Det gör vi. Till Thüringen, närmare bestämt. Vi kommer, mm, även vara en del i Sachsen. Och vi kommer även åka igenom Brandenburg. Ja, det kommer vi göra. Vem vet, vi kanske stannar i Falken. Ja, i slutet av maj nästa år, mm, åker vi iväg 5 dagar ner dit. Och vi kommer få se massa intressanta historiska saker. Träffa tyska nationalister. Få lära oss mer om hur de arbetar. Men framförallt ha jäkligt kul tillsammans. Ja. Och det går att göra en intresseanmälan nu inne på friasvenskar.se. Det här är såklart bara för medlemmar i det fria Sverige. Ja. Men medlem, det tar några sekunder att bli... Man liksom, klickar i att man vill bli medlem och så ser man igång. Men anmäl ditt intresse dit. Jag har ett möte bokat med våra vänner. Vi ska bo på ett jaktslott. Precis. Som de äger, som ligger högst upp på en bergstopp med otrolig utsikt. Och det är några nationella vänner som äger det här jaktslottet.
Och jag har ett möte med dem nästa vecka och de vill redan nu börja liksom veta ungefär hur många blir ni och sådär. Så ordning på tyskarna. Ja. Ja, men de ska kunna göra ett så bra upplevelse för oss som möjligt. Ja, ja, just. Så att in och anmäl intresse. Det är inte bindande, men liksom, du ska verkligen vilja åka med. Mm. Och då går du och anmäler intresse inne på friasvenskar.se. Jag vill också, innan vi lämnar tyska ämnet med Tyskland här och Brandenburg, för det här har redan fått ordentliga efterverkningar på den federala, alltså hela tyska politiken. Liberalerna gjorde ett katastrofval i Brandenburg, 0,8%. De har i tur och ordning nu det senaste dryga året åkt ur det regionala parlamentet i Bayern, i Berlin, i Thüringen, i Sachsen och i Brandenburg. Mm. Åkt ut, alternativt inte kommit in. Mm. För de har redan varit ute i något, ett eller två av dem. Man har i opinionsundersökningarna för hela Tyskland rasat från 11,5% i valet 2021 till att ligga på 3,5% nu. Mm. Alltså bra bit under 5%-spärren. Och det är då panik hos Liberalerna. De sitter i regering nu med Socialdemokraterna och med de gröna. Och det är den mest impopulära regeringen i Tyskland sedan återföreningen. Mm. Scholz är den mest impopulära förbundskanslern sedan återföreningen. Och det här skapar oerhörda ansträngningar inom det liberala partiet. Och det finns en grupp nu inom partiet, en ganska stor grupp som kallar sig för väckarklockan. Och de säger antingen måste vår partiledare Lindner, han måste avgå. Mm. Eller alltså, antingen måste vi lämna koalitionen eller så måste han avgå. Mm. Och det är en stor grupp, stora mäktig grupp inom partiet som kräver detta. För det är val om 2 år. Och just nu ser det ut att gå mot ett katastrofval för Liberalerna. Och det här kan i sin tur ju betyda att regeringen spricker och Tyskland tvingas till nyval. Mm. Nej, men det är spännande. Och någonstans så, vi har kunnat se i Frankrike, vi har kunnat se i Italien och i flera av de länderna, Spanien också, hur nationella, konservativa, till och med liksom nästan fascistiska i vissa avseenden, grupper har klivit fram och det har inte blivit något, alltså genomslaget på den totala politiska viljan i Europa har inte förändrats ändå. Samma sak, vi har haft Ungern under lång tid, Polen hade flera år en nationalistisk regering. Jag som är german och nordbo är rätt övertygad om att när proppen går ur Tyskland, när proppen går ur Tyskland, så händer någonting som inte händer när den går ur i Frankrike eller Spanien eller Italien. Tyskland är lite nyckeln till den europeiska nationella renässansen. Man kan tycka man vill om det, men germanerna och nordborna är den ideologiska och politiska motorn, vågar jag hävda, förutom den industriella i Europa. Och där kombinerar det här med att Tyskland just nu alltså, har in i en recession. Mm. Där ekonomin krymper varje kvartal. Man har alltså inte ens tillväxt. Och det här till stor del beror på att de gröna har drivit ner igenom nedstängning av först kärnkraftverk, sen kolkraftverk. Man gjorde sig beroende av import av rysk gas, vilket ju inte går längre. Nej. Och man har jättestora problem, vilket gör att industrierna stänger igen, flyttar utomlands. Och då pratar vi Tyskland som liksom här ska vara Europas industrimotor. Mm. Sen ser vi hur de stora biltillverkarna har gjort felsatsningar på elbilar. De börjar backa tillbaka på det nu, men de måste bygga om industrier. De har jättestora problem. Ja, och när Tyskland får den typen av ekonomiska problem, ett, det kommer drabba oss också. Mm. Två, det kommer vara en revolutionär mylla. Mm. Absolut. För att det kommer drabba människor i ekonomiskt och därmed socialt, och därmed kommer de söka sig till exempel då AFD. Ja, nej, men absolut, så är det. Och det här är på gott och ont naturligtvis. Framförallt på gott, om det finns positiva och återigen uppbyggliga krafter. För att det är väldigt viktigt att förstå att man inte får hamna i det här, den här negativismen. Och jag tycker att tyskarna har alltid varit duktiga på det. De har varit duktiga, alltså att vara positiva, att bygga, att skapa
och att våga sticka ut näsan. Det är ett innovativt folk på alla möjliga områden. Och jag menar, vi vet ju idag hur det, alltså det finns flera byar i Tyskland som är helt och hållet kontrollerade av nationalister i månaderna då att de har slaktaren och bagaren och allt vad det nu är. Det är liksom nationalister. De lever bara sina liv. Och det finns väldigt starka lokala gemenskaper. Och sen är ju Tyskland också två länder. Allt jämt och jag skulle säga att de är ännu fler. Ja, till råga på allt faktiskt. Så att det kallar aldrig en saxare för tysk liksom. Nej, och bajrarna är ju som de är och så vidare. Nej, men så är det ju, och allt det här spelar ju in, så att det är en betydligt mer komplex situation än vad kanske många liksom analytiker förstår. Och där är det också väldigt vettigt och kul att följa dig och ditt jobb, inte bara alltså ditt jobb, Dan Erikssons arbete på danerikson.com. Är det va? Ja, det stämmer. Inte bara det faktum att du tar upp de europeiska unionens alla saker kors och tvärs, men att vi får en väldigt specifik syn på Tyskland. Du har ju många kontakter, många vänner och har koll på det här systemet på ett sätt som få i det här landet har faktiskt. Så att det vill jag uppmuntra och uppmana er alla att gå in och både följa och läsa och hjälpa till där. För att när det händer i Tyskland så måste vi vara redo, för att det kommer hända i Tyskland först. Vad det än är som händer så kommer det vara där det börjar. Så har det sett ut under lång tid. Alltså vi pratar årtusenden och det kommer fortsätta vara så. Germaniens hjärta. Det är där det händer först. Ja, och vi kommer såklart hålla er uppdaterade kring det. Kan bara nämna i förbifarten då att nu på söndag är det faktiskt val i Österrike till nationalrådet, tror jag det heter, alltså deras motsvarande riksdag. Så att det kanske får återkomma till nästa tisdag. Och det är också Tyskland. Enligt somliga tyskar. Enligt somliga. Jag är ju mer för en ännu större uppdelning. Men ja, vi kan prata om det en annan gång.